värre. Så att här har vi gänget som ska köra upp den där, Johan. Mm. Släpper iväg lite. Ska vi få göra en liten fart nu då? Ja, ja. Han kommer få jobba lite och får den för den här gången. Han kommer upp till ledningen i alla fall då. Före Jan upp på andra platsen. Jan tappar när kontakten direkt in mot tallkurvarna borta. Så har vi Gunnarsson som ligger bakom nere på tredje platsen. De tre där handlar om det här gamet då. Men vi har det rödflaggade hitet som vi kör om här. Så det är lite med svårt. Samma ner publiken där uppe. Ja, han har passat på en röstig där. 50-årspresent alltså. Det enda känslan är att Ulfman har ju mer att ge. Ja, han har koll på det här. Ja. Här finns det massor mer att ge. Första två hiten handlar om mycket bro. Kommer köra på framgången. Nu är det ju... Men han har ju inte koll bakåt också, att han har dryga ordentligt. Det är lite såhär one-man show här framme nu. Ja, men så är det. Han bjuder faktiskt på härlig show och åker väldigt underhållande fram. Det var inte så närmaste kanske han. Det är andra platsen. Det är bra avancemang skulle jag säga. Och slaggar ut en gällabal. Hultman in och tar Hitziger då. Mm, på varma foder ifrån vårt trafikgänget ser upp på fläktaren också. Lika glada som alltid. Jag är mål på...